Välkomna till Skultuna kyrka och andakt idag. Idag är det Lena och jag som heter Kajsa som har andakten. Välkomna. Ja, välkomna. Vi börjar med att sjunga psalm 759. Herre, låt mig få vila i dig. Irisringen, du bär en mörk pupill. Ty mörkt är allt som ljuset med bävan längtar till. Var inte rädd för mörkret, ty ljuset vilar där. Var inte rädd för mörkret som ljusets hjärta bär. Vi ber. Gud, sänd din ande som en morgondimma över våra liv, till ständigt nytt liv och nya livsmöjligheter. Sänd din ande som en klar höstluft, så att vi kan andas fritt och känna rymd och frihet omkring oss. Sänd din ande som tystnad och vilsamt mörker, där vi kan höra din röst också när den är en stilla viskning. Sänd din ande över folk och kyrka, ung och gammal, kvinna och man, den som är nära och den som är fjärran, och för oss allt närmare dig och varandra. Vi ber tillsammans den bön som Jesus lärde sina lärjungar. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giv er frid.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Vi avslutar med att sjunga psalm 730. Må din väg gå dig till möte. Och vi sjunger, eller vi spelar den en gång själva, Kajsa och jag först, så hinner ni leta upp den i psalmboken. Kyrka. Välkomna tillbaka imorgon klockan 15. Kommer en ny andakt.